lite aggressivare i sin... Ja, det känns som hemmalaget hotar på många olika sätt. Både inspel, instick, bra löpningar bakom. Kommer... Har inte riktigt kommit... Har bara en, två halvmöjligheter för Härnösand. Rönnbäck Wallin. Åh, vad bra. Spelar en Naivo. Täcks ut. Sju stycken på bänken idag i Piteås. Jag tror det var sju när jag räknade. Ja, du är bra på att räkna. Stämmer, sju. Att han är ett farligt hot i offensiv box. Rensas undan. Härnösand kommer inte. Och... Jag ser att målvakten är långt ut så han försöker dra den. Men får inte en jätteren träff. Kommer här med åtta Lamin Kargbo. Går ut. Och nummer 15 Andreas Njukas. Kommer inlägget. Men lyckas ju sig den här gången. Lite mer Härnösand här. Fint. Oj, fin riktning där. Skjuter långskott. Oj. Först riktigt. Oj, där kommer en fin boll på Sedai. Polish fotboll. Och innan det hunnit med en säsong i Storfors AIK också. Och Petter Westlund började från Älvsbyn men har gjort vad det är en förlust. Men två poäng på tre matcher. De hade nog högre ambitioner. Han får någonting här. Ja, men det skulle vara mot Ytterhog idag. Viker in från vänster. Sätter den i målvaktens bortre. Skillnaden var 2 centimeter. Kommer här, det är sant. Det är en boll på vänsterkanten. Det är kul att se. Nu är en ganska öppen match. Kul att se vad Gustav kan göra med sin teknik och sin fart. Han är säkert såra Härnösand rejält. Du kan ju dra det där som stenkoll. Var involverad i debatten. Nej, men första förslaget från Flummen. Kommer hörnan kort. Nickas! Och det är ju två spelare från egna led som har spelat många år i klubben. Försökte få in en till Virtala men han är inte riktigt fram.